Handledning på distans är ett resursförstärkande arbetssätt inom vården med vilket man vill främja välbefinnande, delaktighet och hälsa. Att handleda på distans innebär att man via videokonferens samtalar med patienter. Vid videokonferens kan vårdare och patienter se och tala med varandra med hjälp av en dator. Datorn måste vara utrustad med internetuppkoppling, kamera och mikrofon. Att starta en e-klubb innebär att man bildar en klubb där deltagarna kan delta på distans. Klubbarna kan vara riktade till olika målgrupper. Målgrupperna kan bestå av bland annat barn, vuxna, familjer eller seniorer. Medlemmarna som befinner sig i liknande situationer stöder varandra under e-klubbens gång. Handledning på distans har inte som mening att ersätta den fysiska kontakten helt, utan endast att stödja verksamheten och skapa fler möjligheter. Alla typers patienter kan inte skötas på det här sättet, så på det sättet ersätter det inte helt och hållet. Utan det måste finnas den fysiska kontakten och fysiska undersökningen det där, i vissa fall. Men jag tror vi kan liksom sköta en del och så kan vi gallra bort kanske en del som inte behöver komma fysiskt till läkaren. Handledning på distans kan minska på onödiga resor för både patienter och personal. Då sparar man även pengar eftersom resekostnaderna minskar. Vårdaren kan dessutom ha kontakt med sin patient inom en kortare tid angående till exempel resultat eller framtida behandlingar. Att okej, jag sitter här som läkare och patienten är på andra sidan i Injo eller i Hutcher eller i Korpo eller i Ingo, vet ni. Då liksom, det är bra. Det här är det positiva, att det finns en kontakt mellan läkare och patient. Fast det är inte liksom det här, det är inte nära kontakter, det är inte liksom samma som det här. Men det hjälper också att patienterna tycker mycket om det, att de har varit nöjda. Att efter kontakten med patienten så de har inte gått till en annan läkare eller de har inte behov till en annan läkare. Det hade ersatt. I Pargas används Cisco-apparater vid videokonferens eftersom den möjliggör bra ljud och bildkvalitet. Dessutom har apparaten hög sekretess. Cisco-apparaterna finns på flera hälsovårdsstationer runt om i Pargas skärgård. Patienterna måste bara förflytta sig till närmaste hälsovårdsstation för att få handledning på distans. Efterfrågan på sådana här digitala serviceformer så det ökar nog inom social- och hälsovården. Och därför är det nog viktigt att vi som jobbar som sjukskötare eller hälsovårdare, socionomer eller olika former av terapeuter, att vi också har beredskap att erbjuda sådana här serviceformer för våra patienter. Och det kan ju vara fråga om individuell handledning, att man träffar en person så här på tu man hand, eller så kan man också samla grupper och ha en sån här grupphandledning. Och på den här e-klubbing hemsida så finns ju olika teman för grupphandledningar som man kan sen då välja och titta på för att få inspiration att starta sådana här e-klubbar. När man möter de här klienterna på distans så har sådana här e-klubbar då, så kan man ju använda en sån här specialutrustning som man har gjort i Pargas, då den här Cisco-utrustningen. Men det går också bra att använda till exempel Skype eller någonting annat som är fritt tillgängligt. Och det har fungerat helt bra med Skype. Då är det ju viktigt att man kommer ihåg, både som personal och också deltagarna är medvetna om att den här sekretessen inte är lika garanterad som en sån här specialutrustning. Men att det behöver man ju då beakta i diskussionerna där. Det som ju är det mest positiva med de här e-klubbarna är ju för deltagarna också att det sparar ju mycket tid då när de kan inte behöva komma till mottagning utan kan delta, koppla upp sig hemifrån eller varifrån de nu sen väljer att koppla upp sig. Att det sparar ju både tid och pengar. Och för personalen så ger det här ju nya möjligheter att utveckla sina arbetsmetoder och hänga med i tiden och digitaliseringen. Vid starten av en e-klubb börjar man med att planera ett meningsfullt innehåll enligt målgruppen. Den professionella bör tänka på antalet deltagare i gruppen och ordna klubben därefter. För att skapa ögonkontakt med patienten måste man se rakt in i kameran istället för att se på patienten via datorskärmen. Som vårdare ska man undvika att anteckna och titta neråt eftersom det kan tolkas som att visa ointresse. Man ska även vara förberedd att teknologin ibland kan krångla. Det kan vara bra att efter ett handledningstillfälle göra en utvärdering. Genom att utvärdera mötet kan man se vad som eventuellt borde göras annorlunda nästa gång och därmed förbättra handledningen.
Då man handleder på distans ska man tänka på kamerans position och att kameran är rätt inställd. Det är viktigt att man ser till att inga föremål ligger framför kameran och att inget hindrar kameran från att röra sig. Man ska undvika att rikta kameran mot fönster eftersom det gör att bilden blir mörk och att man inte ser personens ansikte. Rummet man håller mötet i ska även vara välbelyst och så tyst som möjligt så att inga onödiga ljud stör.